Hallå! Nu är det dags för mattekluringar igen. Här har jag ett papper. Ett helt vanligt A4-papper. Det A4-pappret har jag vikt. Först har jag vikt det på mitten. Sen på mitten en gång till. Och så en gång på mitten där. Så. Då. Så blir pappret vikt på detta sättet. Nu till mattekluringen. Jag vill veta, hur stor del har jag markerat nu? För att ni ska få full betalning så ska ni ha skrivit ner på en lapp. Hur kom ni fram till detta? Hur tänkte ni? Försök förklara med ord eller om siffror eller pilar, rita eller på något sätt. Så man förstår hur ni har tänkt. Alltså hur stor del har jag markerat här? Yes! Lycka till! Hejdå!